30, okej. Andra runden. Nu ska vi skrika lite. Okej, okay, I'm really scared. Okej, okay. Vi ska försöka inte skrika. Man kan se om vi kommer lite. Ja, men gå då. Okej, okay, fan, ni skrämmer inte oss nu. Har du vad han sig? Nej. Hon kommer skammas. Vet du vad runt var? Fanny stod där. Fanny stod där och skrämde oss. Slashy!